Hej från Italien. Dina skor. Hörru du? Du är väl ingen hund heller? Du är väl ingen hund heller? Du är tillbaka till huset. Och vi har en liten busig hund här. Loss! Ska vi ta Maggie? Nu tar vi Maggie. Ska du kasta en flower? Du träffar ju mig nästan. Nej, det skulle jag väl aldrig göra. Vad sjunger du för kött där för något då? Sjunger du blinka lilla stjärna? Ja. Ja, kan du sjunga igen? Vad fint du sjunger. Försutta. Ska Försutta gå och lägga sig nu då? Nej. Ja. Godnatta Försutta. Jag vill ut och Försutta säng då. Katten. Ska katten sova med Försutta också? Har ni gått och lagt er alla tre? Sover du och Försutta och katten? Ja. Ja. Natt, natt. God morgon. Nu kör vi. Ska vi gå och kolla? Åh, vad snabbt det är! Vad var det för en där?
vägen tillbaka så stannar vi i La Spezia. Och var, så är vi på en lekplats. Superfin lekplats. Och Vilda leker med sten. Och gräs. Och gräs. Och blad. Som finns hemma. Pisa! Pisa, pisa, pisa! Buongiorno från Toscana! Det ska ju hit! Ja! Var är månen, Vilda? Där. Ska du peka? Ja. Och var är solen? Där borta. Där borta i solen. Och var är månen? Och solen? Pappa. Vilda. Kram. Är ni busiga? Ja. Du är lite busig. Du är lite busig. Mamma puss. Maggie puss. Maggie en liten puss. Maggie. Till San Gimignano. Och vi är här med mormor och morfar. Ja, ser ni dem inte? Eller så kanske de har åkt fel. Eller så har vi åkt fel. Eller så har vi åkt fel. Någon åkte fel. Någon åkte fel. De är en halvtimme härifrån i alla fall. Så vi är i samma land i alla fall. Ja. Ska vi vinka till mormor och morfar? Ja, hej. Jag bara är mormor och morfar. Ja, var redan. Var är mormor och morfar? Jag är med giljetar också. Eller?
Det är tokigt. 1, 2, 3 och... Vart åkte du då? Åkte du till farmor och farfar? Där borta i Rom? Ja. Titta. Åkte du till Rom, Vilda? Mm. Trillar du ner i stolen? Inte pappa. Ska kötta ligga där. Nej men, åker du tåg? Ja. Ja, åker du tåg, Vilda? Har du filt? Mysigt. Hej från Venedig! Nu är vi i Venedig. Yes. Och det är så fint. Det är jättevackert. Vad tycker du, Villa? Är det fint? Alla båtarna? Ja. Yeah. Var är båtarna? Där är de i vattnet. Alla så byggnaderna är så slitna på rätt sätt liksom. Eller hur? Ja. Och färgen på vattnet är så fin också. Här. På Maggie kött också. Vilda stoppar av Maggie. Ja. Bädda Maggie. En till båt. Vad ser båten för? Jag ser att de vill åka båten. Vill du åka båten? Till båt. Du fick åka tåg idag. Bär hon med sig den? Ja. Ja, Maggie är tokig. Ja. Vilda äter jättebra. Vilda läcker med pinne. Vem mygga på henne? Vem mygga på dig? Ta myggen! Ta den! Den satt sig på dig! Du fick den. Äter vi pizza? Pizza! Vilda! Så att du fick med det där. Ja.
Det är lite kaos här just nu. Vilda hade kunnat tala pengar. Så jag räddade pengarna och då snor Maggie. Precis då. Hörru du, opostrade hund.